Ho, ho, ho. Idag är det den 23 december, dagen före dopparedagen. Och vi vill återkomma med en favorit i repris faktiskt. Ja. Vi gjorde en julspecial med Mattias Karlsson för ett år sedan. Det känns som en evighet sedan. Ja, och det var ett väldigt uppskattat program. Mm. Men podden är ju mycket större idag. Alltså jag försöker bara motivera för oss själva att vi släpper en repris. Mm. Det har man ju inte gjort sedan DDR-tiden. Eller på sätt. Nej, men alltså, har vi druckit alkohol vid något annat tillfälle? Det har vi inte gjort. Även om vi låtsades det i ett avsnitt så har vi inte gjort det. Men här drack vi faktiskt glögg under själva inspelningen. Och det var väldigt gemytligt och väldigt roligt. Och Mattias har ju väldigt mycket extremt intressanta såna här traditionella anekdoter om julfirande och var saker kommer ifrån och sådär. Mm. Så jag tycker att det är ett väldigt bra sätt att komma i stämning inför morgondagen egentligen, när det är riktiga julafton. Precis. Mm. Så, vad säger vi? Håll till godo! Precis. Håll till godo och framförallt god jul! Jul. Ja, välkomna till den här julspecialen med Samtidigt. Som vanligt hör ni mig, Erik Dahlin, Linus Bylund och Dick Eriksson. Men vi säger också särskilt välkommen till traditionsgurun Mattias Karlsson. Tack så mycket. No pressure. Exakt. Jag har verkligen sett fram emot den här pratstunden, men också bävat lite inför det faktum att jag ska leda ett program med två personer som inte bara har väldigt mycket vettigt att säga utan också gör det. Så det här kan bli en lång sittning. Men vänta, det här, två personer som har mycket bättre att säga också gör det. Vem är utesluten av oss tre? Jag menar nog att Dick har mycket vettigt att säga, men han har vett att vara tyst ibland. Ja, det var så. Två andra i sällskapet. Ska vi börja med att säga skål i glöggen då? Ja, skål. Vi måste ha lite julstämning. Så att... Precis. Underbart. Det är bra att du sa det här med glöggen också, Erik, därför att det kommer kanske klonka lite varje gång vi ställer ner de här små glöggkopparna, och då är det bra att den som lyssnar förstår att vi inte bara jävlas med dem. Precis, och när vi har sänkt hela den där kastrullen på 10 liter så kommer kanske uppstå en del andra ljud. Ja, nej, men i alla fall, ska vi börja med glögg då? Är det någon som vet var uppstår det någonstans? Det var väl Glühwein från Tyskland, va, eller? Ja, alltså glödgat vin eller uppvärmt vin har ju funnits i romartiden, tror jag. Mm. Och sen så tror jag att det blev lite extra stort under medeltiden med Glühwein. Vad heter det? Det finns ett annat ord också. Men det kommer jag inte på nu. Men själva kryddningen av glöggen är svensk. Mm. Inte så att de är odlade i Sverige. Svensk kanel, men det är vad enda Sverige svensk glögg har. Okej. Ja, det är så, ja. Mm. Intressant. Jag visste att du skulle kunna det här. Hur gammal är då den svenska julen? När syntes de allra första tecknen på ett firande i Norden runt jul? Alltså, man kanske inte kallar det för jul, men ja, man hade ju något form av firande runt den mörkaste tiden på året. Var det inte så? Där viftar Linus med. Ja, men jag vill bara konstatera att alla ska jag inte säga, men många kulturer naturligtvis på norra och det södra halvklotet naturligtvis har varit väldigt noga med när året skiftar. Därför att det är viktigt för jordbruk och även innan jordbrukssamhällena, när det kommer sommar igen och sådär. Och att fira midvinter är ju så gammalt så att det antagligen inte finns källor på det. Mm. Men jag tror att de äldsta källorna som vi har är väl de isländska sagorna, där man dricker jul, alltså skriftliga källor. Och där julfiranden och julgillen nämns. Man åkte runt och hälsade på varandra och åt och drack och hade en fest. Ibland så framställde man löften om vad man skulle åstadkomma inför nästa år också i bagerbägaren och sådär. Men det hör ju mer nyår till. Ja, idag är det mer nyårslöften, precis. Jo, men det är ju intressant, för det är ju
vi som har hittat på att januari är början på året. Egentligen är det ju rimligt att det är 23 december eller 22, beroende på vilket år det är, som är början på året, för det är då midvintersolståndet har varit. Det där har ju, precis, vi har ju bytt kalendersystem och så. Så därför har vissa dagar flyttats lite grann. Det tycker jag är rätt sekundärt. Ja, jag menar det. Det var ju samma dag förut. Essensen är ett ord som jag har väldigt fäst vid. Ja. I det hela som är det relevanta. Just det. Ja. Men vi ska inte prata om den nedärvda. Då kan det bli dåligt. Det har vi redan gjort. Nedärvda julessensen. Ja. Ni som har hört specialavsnittet med Mattias Karlsson som gäst har ju redan hört den nedärvda essensen ältas. Mm. Ja, och har man inte hört det avsnittet, då ska man höra det. Men då kan man säga att det vi håller på med nu egentligen, alltså vi dricker jul, det är bland det mest juliga man kan göra. Är det så? Jag vet inte om man ska se det så. Jag är lite oklar över om man, även om jag tycker att det är viktigt att vi behåller liksom historiska drag och historisk kontinuitet, så är jag inte säker på att jag köper bilden av att det som är äldst är det mest äkta. Alltid. Alltså för oss. Jag menar, någonstans är det så att även om det finns sega drag som går långt, långt tillbaka i tiden i våra traditioner och i vår identitet och vår mentalitet och sådär, så förändras den ju trots allt ändå. Och jag tror att för de allra flesta så är ju vissa julvisor från sent 1800-tal, tidigt 1900-tal, den typen av julbord som vi äter nu. Att ha julgran och tomte och så, det är ju det som är jul. Det betyder inte att det skulle vara mer äkta att sitta och dricka mjöd liksom, i en lång hall. Men man kan ju göra det också om man vill. Så. Men jag är inte säker på att jag köper själva det som utgångspunkt. Alltså, känner jag dig rätt och känner ni mig rätt, så gör vi nog både gärna båda. Man kan göra, precis, det ena utesluter inte det andra. Nej, precis. Det jag framförallt tänker då som var negativt på den tiden, det var väl att mjöden var väl mycket alkoholsvagare än dagens starköl, va? Ja, nej, allt var inte bättre för mig. Nej, exakt. Precis. Alkoholsvagare än glögg kanske. Ja, men mjöd, traditionell mjöd, det var väl bara ett par procent. Det var väl liksom mellanöl i bästa fall. Det går väl inte att bli bärsärk på 2%? Nej, det gick nog att få upp högre, tror jag. Ja, det kan vi ta reda på någon gång. Vi får återkomma i laget runt vid något. Ja, jag får ta reda på mjödstyrka. Det var första och sista gången jag killgissade i dagens program. Om man bara skulle ha rätt hela tiden, vad ska folk prata om då när efteråt när man lyssnar på det här programmet? Alltså, jag tror man ska passa på att bara killgissa lite. Ja. Ja. Tillåt sig själv ha lite fel ibland så att det blir lite diskussion och energi kring. Mm. Nej, men precis, och då sticker ut hakan här och säger att julöl, det är ju en äkta gammal företeelse kring julen. Jag har själv tyckte ibland när man ska liksom stressa med julklappar och handla gran och hugga till gran och så här, varför håller man på med det här? Jag vill ta ut det bästa ur julen och bara ta en julöl helt enkelt. Mm. Och då när jag googlade det var ett par år sedan, visade sig att ja, det är ju det mest traditionsenliga. Mm. Så steget från mjöd till öl är ju ganska kort. Ja, men precis. Så att, men det sticker ut. Det var väl det jag ville sticka ut hakan med i alla fall, att julölen var någonting som är väldigt traditionsenligt och bra. Det är någonting med Skandinavien, att det är oftast alkoholdrycken som är centrum för högtiden. Hur kommer det sig? Ja, precis. Ja, man drack ju inte alkohol de andra helgerna på året, såklart. Nej, men i alla fall, med tanke på att vi i Växjö har haft en dag med sol sen slutet på oktober, så är det inte så här. Ja, det är fullt. Jätteförvånande. Behöver dricka något ibland. Vi i Stockholm har haft en dag utan regn. Ja, nej, men i alla fall, det är rätt så fascinerande att tro. Du berättade ju om de här nya inslagen i julen med julgran och allt möjligt. Eller relativt nya. Det är roligt att kalla det för nya. Ja, precis. Hipsterinslag. Alltså, jag kan störa mig på så här vita granar och fluffigt amerikansk glitter, men du stör dig på granen. Germansk företeelse. Nu kommer jag ut som ultrakonservativ här. Det var inte bra. Nej, men granen, jag vet inte om vi kommer in på det sen, men det är faktiskt inte riktigt korrekt ändå att julgran är en ny företeelse. Nej. Det är en ny företeelse i bemärkelsen att man tar in den i huset och klär den med diverse glitter och sådär. Men förmodligen sedan hednings tid så har vi gått ut, fällt granar,
tagit hem dem och ställt upp dem på gården. Alltså julstänger hade man för. Och det är så gammalt så det vet man inte hur gammalt det är. Och då, just det. Ofta så, jag gör faktiskt det eftersom jag är sådär jag är. Komplett hopplös. Ska inte gå in på vad Mattias gör. då skalar man av barken ner till, lämnar en ruska i toppen som är grön och sätter två stycken en vid sidan av varje, på varje sida av ingången till huset. Och man vet inte riktigt vad betydelsen är, men det finns en tolkning som jag tycker är ganska vacker ändå, att någonstans då den avskalade döda stammen så att säga, utan bark, det är liksom en symbol för vintern och döden. Toppen är en symbol för våren och livet, och att resa de här är någon slags, att skicka upp en slags bön till gudarna om att livet och våren ska återkomma under den mörkaste, kallaste, dödaste tidpunkten på året. Mm. Nej, men det skulle vara väldigt praktiskt. Ta ju mindre plats om man nu väljer att bära in den. Om man nu inte bor i lägenhet då. För då måste man kanske, eller bostadsrest, måste man samordna med övriga boende i huset innan man sätter upp julstänger utanför. Ja, utanför. Jo, men jag tänker om man nu skulle bära in dem. Ja, men det tror jag man kan göra. Jag tror inte att det är något högre straff på det om det är någon som misstycker. Det kan man göra på eget bevåg, tror jag. Ja, heter det julstång eller? Ja, precis. För det vore ju enklare också för IKEA om man skulle göra en plastjulstång. Mm. För att de här, det är svårt att få till de här barren i plast. Ja, så att de ser riktigt ut. Ja, plast stång, ska man inte hålla på. Då ska det nog heta vinterstång, va? Det finns en massa så här julstänger och julrusk, och även där man liksom man kan slå in, man har en skiva som man gör hål i och slå in pinnar så att det skapar ett visst mönster, en viss symmetri. Också en annan form av julstång som ju ser väldigt gammal och hednisk ut, som finns mer uppåt land. En mycket ny tradition, det är att ha en gran som man gräver upp och har i en stor zinkbalja på vardagsrumsgolvet. Den är så ny så att det var förra veckan jag gjorde det. Det var en väldigt kul grej faktiskt. Vi har en levande gran hemma som växer i jord. Stötte på det i Holland faktiskt för några år sedan. Ja, alltså jag var inte först. Nej. Återplanterar du den sen? Det är tanken. Jag har inte riktigt tänkt klart där. Men det är väl en bra idé. Så kan jag ta den nästa år. Det finns en slags hållbarhetsidéer. Ja, men man ska inte mörda granar. Nej, precis. Ja, vi har ju varit inne på det här. Vad som var hedniskt. Och mot det hedniska står ju då det kristna. Vet man någonting om vad som hände med julfirandet då kristendomen kom till Sverige? Var det några grejer man direkt avskaffade och några grejer som man direkt... Man ljög väl ändå ihop att Jesus var född samma veva som midvinterblotet till att börja med. Eller ljög ihop, jag ska inte raljera för mycket. Men det är väl belagt att Jesus snarare var född på vårkanten. Ja, men ändrade man då hela... Jag vet, det är en bra poäng. Ändrade man då hela liksom, Europa? Det finns säkert jättemycket som ändrades, framförallt religiösa inslagen givetvis. Alltså, det verkar som att det hedniska julfirandet var kopplat till diser och sådana här, alltså, andar som vakade över familjen och säkert de gamla stora gudarna också. Så det ändrades såklart. Men det är faktiskt ett faktum, det är intressant, att Sverige och Finland är de två länderna i världen som har den längsta julen. Så att under en lång tid så verkar man ha firat bägge saker parallellt. Först gick man, firar man den kristna julen, och sen så när man var klar med allt det här, firat Jesus födelse och så vidare, så gick man och höll hedniskt blod. Och det var ett problem för kyrkan att det gick till på det viset. Och därför förlängde man helt enkelt den svenska nordiska julen så att den går hela vägen till 20 Knut. De flesta slutar vid 13 dagen. Och där är julen färdig så att säga. Men för att då täcka in så att det inte fanns utrymme för att efteråt hoppa över och förvira hedniskt så har vi en väldigt lång jul. Så att det var säkert en parallell struktur ganska länge. Och ingenting liksom svart och vitt så. Jag tror ju att det är så man ska se det egentligen lite grann, att det svenska är någonstans det som föds ur blandningen mellan det här gamla, naturnära, hedniska och det kristna. Det blir lite som att plocka äggen i sockerkakan, att skilja dem åt. Det finns ju säkert flera brytpunkter. Jag menar, vi har ju gått alltså nordiska delarna av Europa, norra delarna av Europa har ju haft kulter och föreställningar om gudar och så vidare även före asatron, och det har man säkert också haft någon typ av midvinterfirande.
Och det finns ju liksom stenkalendrar som är runt om i Europa som är äldre än liksom asatron också. Så det finns ju såklart en... Och folktron ligger väl någonstans mitt emellan där. Mm. Och bär säkert med sig rester av en äldre hedisk tradition. Men tomten är en sån sak. Alltså egentligen vår nordiska tomta är någonting annat än tomten på annorstädes. Det är ju ett väsen, liksom, ja. Ett skyddsväsen för gården. Lucia-firandet där, och vi liksom, å ena sidan så har vi då det får namn efter ett kristet helgon. Det har någon slags helgon likt över sig med hur man klär sig och allt sånt där. Men man firade ju, alltså det var lussenatten, verkar ju gå jättelångt tillbaka i tiden som en tidpunkt där man trodde att andar och väsen var särskilt aktiva och man behövde skydda sig. Man satte sig på lussevakare för att hålla de här onda väsen stången och så. Mm, det är ju inte en kristen idé. Så allting är ju i någon mening en blandning. Drack man då också, eller? När man satt upp det gjorde man nog faktiskt. Mm. Ja, du fightas. Fightas på den centrala rollen. Men det som har överlevt längst är ju då beteckningen på det, jul. Det har ju ingenting med kristendom att göra. Alltså, Christmas säger man ju på engelska, men här säger vi jul. Ja. Mm. Ja, utan H. Men vi får inte glömma liksom, alltså 1800-talet och 1700-talet och 1600-talet och ännu mer tillbaka när liksom det centrala kanske var att man gick till julottan på julmorgonen och alltså den kyrkliga delen var ju väldigt stark och är för många idag också väldigt stark och tycker jag vacker. Jag är inte troende kristen, men det finns ju väldigt vackra och tänkvärda inslag i den kristna delen av julen. Något som skiljer Sverige också från många andra länder, det är ju att i Sverige är det julafton som är grejen. Ja. Mm. Men vad jag har förstått i anglosaxiskt, eller är Sverige ett anglosaxiskt land? Nej, tack. men precis, i de anglosaxiska länderna så är det väl så att man firar juldagen. Ja. Mm. Allra flesta länder tror jag, även en del av germanska länder som Nederländerna och andra. Ah, okay. Vi har haft lite mer bråttom kanske. Ja, det där borde man ju läst på, men jag vet faktiskt inte hur det kommer sig. Men är det inte det vår grej att vi firar afton? Jo, kanske. Är det för att man, jag vet inte om det är kanske ett senkommet påfund för att man var ledig på själva dagen och då är det bättre att fira dagen innan. Mm. Apropå Eriks röda tråd med alkohol, tänker jag. Mm. Man kan ju nej, men det är samma med midsommarafton. Liksom. Det är inte midsommardagen vi firar på, det är ju midsommarafton. Mm. I dagen innan. Så också apropå det Line sa innan om kristna, så jag är väldigt glad att vi har det, även om jag ser mig själv som agnostiker. Det ger någon slags sublim, sakral stämning, tycker jag, till julfirandet. Och inte minst musiken. Jag tror att många med mig tycker att det är ett viktigt och självklart inslag, våra traditionella julsalmer, Gläns över sjöstrand och det här som jag blir genuint berörd av varje gång, om det framförs på ett kvalitativt sätt. Där finns ju ett kristet budskap som jag skulle inte vilja vara utan det. Nej, jag tycker den kristna är det, ja, det ja, vackraste som du, ord som du använder. Alltså, för det, jag kopplar det till också till den filosofi och de värderingarna som finns eller förvaltas inom kristendomen. Det är ju mycket från Aristoteles och så som är förvaltad med plikt och moral och människosyn och allt det där som jag tycker är väldigt... Ja, vi har tappat lite grann det i det moderna samhället och att fira det tycker jag är helt rätt. Mm. Jag tror att de här elementen med att bry sig om svaga, att tänka extra på dem, allt ifrån att vi sätter ut julkärvet till fåglar som riskerar att svälta till att vi tänker på ensamma människor, fattiga människor, det tror jag är ett kristet arv som har kommit in i jultraditionen. Likadant att julen har blivit en familjehögtid där man verkligen fokuserar på familjen och barnen och så. Det tror jag också att vi kan tacka kristendomen och kristna ideal för. Så att, ja, jag är väldigt glad att vi har den här häftiga blandningen som jag. Ja, verkligen. Och jag är inte agnostiker och inte troende, utan jag är ateist. Men då vill jag slå ett slag för den ateistiska kristendomen. Jo, men därför att jag menar att, och det har vi säkert pratat om förut, men alltså är man svensk så är man kristen. Är man ateist så kan man vara det, som jag. Men jag är ju fortfarande kristen i någon mening. Det är ju att ljuga för sig själv och även andra att påstå att
Nej, jag är ateist och jag har inget liksom kristet i mig. Det stämmer ju inte. Därför att det finns ju en massa både kopplat till traditioner, men alltså, som julen till exempel, men också till sätt jag beter mig på gentemot andra människor som absolut är kristna. Mm. Och ibland även förkristna. Och det tycker jag är någonting man kan bejaka. Alltså, det finns väldigt många ateister i Sverige. Och jag tycker att det är dumt att stänga dörren till oss och säga att kristna traditioner är för troende kristna. Jag tror att det är bättre att man ser det som att... Och där kan man också komma in på liksom så här julens budskap och Jesus och så vidare. Jesus är ju en faktisk person. Det är inte så att det är inte en hittepåmänniska. Och man kan betrakta Jesus utifrån ett ateistiskt perspektiv och tycka jäkligt bra om Jesus trots att man inte tror att han var Guds son. Mm. Och det tycker jag man kan bejaka och se som någonting fint istället för att så här, försöka manövrera mellan två liksom, motpoler som inte är motpoler. Mm. Ja, men alltså, de flesta människor har ju någon form av förmåga att bli andligt berörd. Och jag håller med dig, Mattias, där. Alltså, när man är i kyrkan och hör Gläns över sjö och strand eller vad vi nu tar för någon melodi eller sång. Det är klart att det händer någonting med en i den här otroligt vackra miljön och musiken. Så att, men att gå därifrån till att tro på lustgården med Adam och Eva, det är liksom ganska stort steg. Ja, men man kan göra både och, menar jag. Eller man kan välja. Ja, jo, men det var precis min poäng också. Det är nog någon som inte har begreppet liksom att sekulär kristendom är väldigt svensk. Liksom. Mm. Att man betraktar sig som sekulär. Mm. Men om man skärskådar hur man tolkar världen och livet så är det väldigt mycket kristna värderingar som ligger i botten. Ja, men jag fick frågan en gång av en kille i Jordanien om jag var kristen eller muslim. Jag tror inte han frågade så, men det är ju det man kan vara där. Han frågade vad jag tillhör för religion och då sa jag kristen. För det var ju enklast. Vad ska jag sitta och förklara för honom? Att ja, men you know why. Det blir liksom. Så det har ju liksom med lite var man är att göra. Jag tror många är kristna om de är i ett annat land. Som inte kanske kallar sig kristna i Sverige till exempel. Ja, kulturellt kristen. Ja. Ja, till exempel, jag sätter fram julkrubbar med barnen varje år. Och vi pratar om liksom hela berättelsen kring Jesu födelse och allt det här. Därför att, och sen får mina barn bestämma själva om de vill tro på det här som en slags andlig liksom, berättelse eller bara som en historisk berättelse. För det är ändå de här narrativen och hela den här filosofin, det ligger ju till grund för den civilisation som barnen lever i. Mm. Och berättar man inte bakgrunden för barnen så blir mycket av det vi gör och det de får uppleva obegripligt. Mm. Jag läste, det kom en studie för ett par, tre år sedan som visade att i fler och fler förskolor i Sverige så har man helt slutat att berätta om den religiösa, historiska bakgrunden till våra högtider. Till exempel Lucia och jul och så. Därför att man trodde att då måste man också berätta om alla andra religioners högtider. Ja. Och det kände de att de inte hade tid till eller inte var kompetenta att göra. Och då skippar man helt det. Mm. Men det blir ju liksom för ett barn som inte överhuvudtaget förstår, vet någonting om de här berättelserna, så blir det obegripligt varför det helt plötsligt är bebisar överallt runt jul liksom, som ligger i ett stall och liksom tanter som tar på sig ljuskronor på huvudet och andra konstigheter. Mm. Liksom. Det blir måste vara helt förvirrande. Så att, jag tycker bara att det är vår plikt i någon mening, agnostiker, ateister eller kristna och sidan, att undervisa våra barn i vad som är den historiska grunden. Mm. Ja, jag skulle återkomma lite till psalmerna, för jag tycker ju, det brukar inte vara julsalmer jag tänker på när jag tänker på att det finns en svensk skatt i vår psalmflora, alltså att det finns en, eftersom psalmerna är ju översatta från andra språk naturligtvis. De skrevs ju inte ursprungligen på svenska, sen kommer det ju nya psalmer till och med. Men så de speglar ju väldigt mycket en mentalitet och en syn på världen som vi har i det här landet, som vi har haft i det här landet. Och tittar man på, det slår mig nu att till och med psalmer runt vintertid, alltså julsalmer, är ganska naturfokuserande. Mm. Vilket jag inte har tänkt på tidigare. Jag har tänkt mycket på andra psalmer, att det är väldigt mycket naturromantik.
Men det gäller ju även till exempel glans över sjö och strand. Just det. Glans över vita skogar i jul och så. Ja. Det där är ett särdrag i svenska psalmer. Ja. Och det berättar någonting för oss om. Så det är, man kan säga att det är liksom den vuxna svenskens motsvarighet till vad barnen borde lära sig i förskolan. Alltså det är en berättelse som är mycket äldre än vi kanske tror. Eller än man kanske reflekterar över. Vad är viktigt i världen? Vad ska vi bevara och vad ska vi värna? Liksom? Mm. Mm. Nej, men vi har ju förmånen av att verkligen kunna plocka russen under kakan. Alltså, ju fler år som går, så desto mer har man ju att välja mellan att bevara. Men, och man får väl hoppas det att vi nu upplever den bästa typen av julfirande som man har gjort någonsin. Men jag är inte riktigt säker. Nej. Men jag ska ta ett litet exempel här när det gäller mat som vi kan komma in på. Dopp i gryta är ju tydligen ett av de absolut äldsta maträtterna kring jul. Och idag äter man ju det med skinkspad och så doppar man bröd i. Och skinkspadet är ju typ utspädd saltlake. Ja, det är det man kokade skinkan i. Ja, precis. Men traditionellt så är det alltså att man kokar en massa olika kött. Köttstycken och korv när man lärde sig göra det och så vidare. Och sen så doppar man brödet i den här buljongen då. Och det gör man oftast, eller gjorde i alla fall, till mitt på dagen då, på julafton. Och det här gjorde min mamma då, hon är från Skåne. Så de gjorde det här traditionellt då på julafton. Sen började gick hon en utbildning, hon utbildade sig till hushållslärare. Och då på den här utbildningen, jag vet inte om det var sent 60-talen och sånt där, då sa man, ja, nu ska vi ha dopp i gryta och så här gör man. Och så kom det här skinkspadet fram då. Och då tänkte jag, men 17, vad är det här för någonting? Så det är inte alls det här jag är van vid från mitt barndomshem. Och då började man forska i det, och det här var ju långt, långt innan internet, så att det var ju lite svårt då att liksom ta reda på fakta. Men då kom man ju fram till att det här var ju det mest traditionella då, att man kokar olika köttstycken. Och att själva julskinkan inte är så jättegammal då. Nej, exakt. Nej. Så att dopp i gryta är mycket, mycket äldre än julskinkan. Vi var inne i ett avsnitt här för några veckor sedan och med väldigt mycket hårklyverier. Från min sida ska jag säga dock, ta på mig det ansvaret. Men det här är väl lite samma grej, va? Alltså, en buljong gjord på korv eller ett skinkspad och doppa bröd, är det jättestor skillnad? Jag har faktiskt skrivit i manuset, så jag har skrivit så här. Nu ska vi se här. Stor skillnad för en som är insatt i matlagning i alla fall. Ja, nej, men och det är såna här, alltså många såna här, så här traditionella maträtter överhuvudtaget är ju ofta väldigt logiska. Det är klart det är logiskt att man har ett bröd som ju då är torrt, eftersom bröd som är torrt håller i princip i evighet. Och sen så har man spad från någonting man har kokat, och det blir ju en festmåltid då. Eller köttbullar för den delen, som ju är liksom det man kan skava av från huden. Alla kulturer har ju köttbullar. Sen kan de vara lite olika kryddade och sådär, eller pannkakor som bara ett misslyckat bröd i en panna. Liksom. Jag köper absolut att det kan vara liksom det mest traditionella. Men det är ju skillnad. Alltså skinkspad, du har ju bara, det är inte gott. Jättegott. Men buljong. Den är fantastisk. Alltså, ja, kom igen. Fast det är ju skinkbuljong. Ja, men det blir ju inte det riktigt med så Martin. Du är vegetarian här dessutom. Ja, nej, jul eller buljong, det är julens själ. Men jag menar, julskinka och så måste man äta så länge som helst. Ja, men alltså, inte den här formen med tomsvin, den grejen. Tomsvin har vi haft i tusentals år, och de är ju som fetast. Man måste ju liksom slakta dem innan de bara blir smala igen. Ja, men och då är klart man åt gris och även skinka. Säkert redan på vikingatiden. Absolut, men idag är det ett väldigt fokus på skinkan. Mm. Alltså förr var det liksom mer, och det som min mamma gjorde efterforskningar på, det var att i olika landsändar så kokar man olika sorters kött. Mm. Man till exempel kokade get ju längre norrut man kom. Och så vidare. Så där är det. Alltså, julbordet har alltid sett olika ut i olika landsändar. Beroende på vad man har haft till hands. Mm. Mm. Och så är det verkligen, och det tycker jag är jätteintressant. Alltså, jag är uppväxt med dopp i grytan, och då, eftersom jag är åtminstone halva, jag är från Ångermanland, så har det varit tunnbröd man har doppat i skinkspadet. Sen har min mammas sida infört att man kan doppa andra sorters bröd, men för mig är dopp i grytan, det är tunnbröd. Liksom. Mm. Och för andra så är det vört, och för någon annan så är det något annat. Det är jättestor skillnad. Även det här med förekomsten av fisk är naturligtvis otroligt regional. Och vad jag har hört, det här är inte ens säkert att det är sant, men som jag har förstått det så under en lång period i historien så har lutfisken varit det centrala.
åtminstone på delar av landets julbord, och andra saker har varit mer saker man har på sidan så att säga, men det kan vara, jag vet inte. Jo, men det är, lutfisken tror jag faktiskt är det allra äldsta inslaget på julbordet. Det vet man att man åt redan på vikingatiden, så det är liksom en tusenårig tradition att äta lutfisk i någon form. Och så jag har läst om att till exempel i Stockholms skärgård så tror jag att man hade, istället för julskinka så hade man julegädda. Jo, men lurad gädda är ju... Och jag vet, för hallänningar, jag har haft firat jul med hallänning, det är liksom grönkål är heligt. Det måste finnas på julbordet. Ja. För mig är det liksom ganska galt. Ja. Men jag tror att man ska se julbordet som någon slags här, det som vann. Ja. det som de flesta gillade och som fanns på rätt många olika ställen, och så det blev liksom crème de la crème av allt som brukade plockas fram till jul liksom. Det blev någon slags standardiserat julbord som vi ser idag. Nu får jag bara en inflikning här från programledaren. McDonald's vann ju hamburgerkriget också, men det är inte säkert att McDonald's hamburgare absolut är de godaste. Nej, men det är bara för att du har en icke-normal åsikt, du avviker från normen. Ja, det har vi pratat om tidigare. Ja, men jag tror att vissa maträtter knyter man an till känslomässigt. Liksom. Kanske just därför att de primärt äts i en viss kontext, i viss sammanhang som är fint eller som erbjuder någonting mer än bara... Ja, men ärligt talat, sill och potatis är ju inte det mest fantastiska man kan äta. Fast där tycker jag du har fel. Ja visst, det kan finnas olika uppfattningar. Jag tror dock att skulle man göra en omröstning om så här, vad har du fått den mest fantastiska smakupplevelsen av i ditt liv? Vad tycker du att vi bör äta vid varje stor högtid i Sverige? Så kanske inte sill och potatis rent objektivt har vunnit. Köttbullar. Men jag tror att någonstans så har det liksom, det har bara etablerats en känsla. Jag måste ha sill och potatis. Jag äter nästan det aldrig annars än på midsommar. Men om jag inte får sill och potatis då, så känns det som att det här är inte en riktig midsommar. Nej, men så är det. Men det med att sitta med vänner och hela den här liksom atmosfären och känslan som man har. Absolut. Så är det väl med julmaten. Liksom, att men det finns en annan aspekt också. Det skulle inte funka med en Big Mac. Liksom. Nej, men det finns, jag tror att det finns en aspekt som är kopplad helt enkelt till vad går att laga till väldigt många personer. Alltså en Jansson till exempel. Det är liksom ganska bra, därför att du kan göra en Jansson till väldigt många personer. En skinka är väldigt stor, du kan servera den till väldigt många personer. Köttbullar, det är liksom automatiskt, du gör så många köttbullar du behöver och så vidare. Du kanske inte vill ha, alltså det blir kanske svårt med så här bräserad vakteltunga, höll jag på att säga. Men jag tror det finns en stor familjsaspekt i det också. För det är ju någon stackars, traditionellt i alla fall, kvinna som ska stå och laga det där. Ja, men absolut. Mormor som alltid gråter av utmattning. Precis, hatar julen. jo, men i den bemärkelsen så är julskinkan enklare än att samla ihop ett antal olika köttstycken och koka och ha sig. Och, ja, men det är sant som du sa, Mattias, att det var ju runt jul där några veckor före kanske som man började slakta svinen. Men då var inte skinkan det mest åtråvärda, utan det var ju revbensspjällen. Så att det var ju riktigt festmat. Det var det jag spelade, men det var definitivt inte skinkan. Det är ju ganska torr och exakt, tråkigt. Så att här har ju, det är ju där cyniska marknadskrafter som har liksom lurat i oss att det är den här torra skinkan vi ska äta, inte kanske. För då, de spar ju, de fryser in styckarna, fryser in skinkan sen liksom, ja, typ börjar vid midsommar liksom, som de någonting nästan till för att samla upp då. Ja, ingen vill ha det någon annan tid på året. Nej, men det är ju, man har ju på pizzan liksom. Ja. Annars äter man skinka. En annan aspekt som jag sitter och funderar på, som inte är så kopplat till julen men ändå så tycker jag är relevant. Alltså, om jul i någon mening är samma som midvinter, hur kommer det sig att man vet vid den tidpunkten, alltså vi pratar förhistoriskt nu, vi pratar hundratals år sedan, att man med den tidpunkten vet att vi kommer klara oss den här vintern så vi kan festa till ordentligt. Halva vintern är ju kvar, minst, innan man kan få något ur jorden. Är inte det lite... Men är inte det liksom hela, alla de här sakerna, är inte det liksom en protest mot livsvillkoren? Liksom? I någon mening att vi ska, oavsett hur knapet och trist och elen, vi ska banne mig ha en någon dag där vi bara...
strunta i lite så här kannibalskänsla nästan, så här att vi måste få bryta vardagen, vi måste få frossa och bara äta så mycket vi vill av det godaste vi vet vid någon tillpunkt, och sen kessera sera sen liksom. Vi kanske får gå och plocka granskott. Ja, men jag har en annan teori. Jag har en annan teori. Min teori är att det var inte så jäkligt som vi föreställer oss. Det är klart att det fanns år framförallt då det var för vidrigt att vara svensk för 500 år sedan. Men jag tror att man var så pass skicklig på både att samla in och konservera och planera att man kanske hade utrymme för det här. Jag tror inte att man skulle riskera sina barns liv framåt vårkanten för en fest. Det var det enda man hade att göra för första, alltså på den tiden men införskaffa mat och få tak över huvudet. Man poddade ju inte till exempel. Nej, på den tiden. Nej, sant. det är omtvistat för dig. Men jag tror att det kom i alla fall rätt tidigt in, tror jag också, ett mått av stolthet i det där. Att man ska visa att man minsann kan ställa till med ordentligt julfirande oavsett om man sig egentligen kan eller inte. Ålagillarna i Skåne till exempel kom till på det sättet. Fantastisk tradition för mig. Men då var det ju ofta fattiga bonddrängar och fattiga fiskargossar som arrenderade, betalade godsherrar och andra för att få fiska ål under en viss period, och sen betalade man arrendet i ål. Men bara för att visa att man var stolt och att man minsann hade som man klarade sig för överheten även om man inte kunde det. Så förutom arrendet så bjöd man på extra ål. Och det blev ålagille. Man bjöd in godsherren eller posten eller vad som ägde fiskerättigheterna och bara serverade ett överdål av ål. Trots att ålen var ju det kapital de fick ut av sitt arbete. Så här, det fanns en stolthet hos ska man säga, allmogen för, som jag tror att man inte ska underskatta heller. Nej. Och det finns inget bättre egentligen på den tiden att festa med än att göra det i mat. Alltså det, eftersom det är en sån central del av livet. För att återknyta till dagens huvudämne så får man säga All I Want For Christmas. Nej, det var kanske inte följde en god jord. Ja, men nu ska vi ta all in på den. Ja. Exakt. Vi har ju tidigare i podden tagit upp kanelbullens dag. Det kanske inte du vet, Mattias, som inte är någon... Du kanske inte är en stor konsument av den här podden. Jag tror jag lyssnar på det här. Du är väldigt hatisk. Ja, det är Linus och jag som kanelbullar. Är... Ja. Dick är lite mer neutral. Men i alla fall, vi konstaterade ju då att det var ett påfund av vissa marknadsaktörer i syfte att öka konsumtionen av bageriprodukter. Kan det finnas liknande inslag i julen? Kan julgran, ja, julgranen har vi redan pratat om. Nu läser jag innan till i manus här. Men det kan ju vara så att det uppfunnits i citationstecken av skogsägare, och att julklappar kan ha uppfunnits av detaljhandeln. Vad tror vi om det? Nu får Dick har ju, du sitter du och viftar, Linus. Men om Dick vill säga något, Dick får spekulera här. Det finns säkert en kombination, men som jag sa om kanelbullar, att jag har ingenting emot det. Om det är trevligt att äta kanelbull, kan det vara kul ibland. Kan man väl göra det på kanelbullens dag? Men tror du att julklappar till exempel, tror du att det var detaljhandlare som någon gång kom på att nu för att boosta handeln här så uppfinner vi att vi ska ge varandra grejer på jul? Det ligger säkert med i korten, för jag vet inte riktigt varför, för det handlar ju just om, i alla fall den kristna handlar ju om Jesu födelse, och då blir det ju lite konstigt att ge alla, att alla ska ge varandra klappar så att säga. Ja, fast de tre vise männen kom ju med tre gåvor. Ja, just det. Så det är inte helt långsamt. Nej, jag tror att det är någon kombination, och säkert har det nog hjälpt till så att säga. Det finns ju ett amerikanskt bolag som försöker hela tiden att införa en ny jultradition i Sverige. Med Coca-Cola menar du? Märkligt hur lika vi tänker, för jag tänkte ta upp det. Och det tycker jag är så här, jag blir provocerad av det. Eller jag blir framförallt provocerad när jag ser att folk har cola på bordet till jul. Nu kommer säkert Mattias bli här, för jag kan tänka mig att han har det. Nej, det är faktiskt min enda cola-fria tidpunkt på året. Ja. Nej, jag tycker att det är liksom... Alltså, de måste ju få ut något av det, och då eftersom de kör varje år, det är ju, de plöjer ner mycket pengar i reklam för Coca-Cola till jul.
Och min liksom slutledning, som många säger mig, att då får de ut någonting av det, annars skulle de inte fortsätta. Så det finns alltså de som tycker att man ska dricka liksom cola till jul, att det finns någon koppling här mellan, och det är så här, för mig är det, jag dricker jättemycket cola, tycker det är jättegott. Det behöver inte vara Coca-Cola, det vill säga, eftersom vi är public service. Nej, men på riktigt. Men just till julmat, nej. Ja, man kanske ska förklara grunden till varför jag tror att Linus tog upp det här lite tydligare i någon mening. Så jag köper nog inte riktigt utgångspunkten att ett företag kan säga åt folk att göra vad som helst och så gör de det. I synnerhet inte vid högtider. Inte ett företag. Jag tror att julen är den av de tidpunkter där vi är som ja, mest andliga eller traditionsbundna och kanske inte. Sen, det är klart att julklappar och hela den julklappshysterin drivs av näringslivet och kapitalistiska intressen och så. Men bara det faktum att man inte bara genom massa reklam har kunnat få folk att byta ut julmusten mot Coca-Cola är ett exempel på att man kan inte bara få folk att göra vad som helst bara för att man vill tjäna pengar på att säga åt dem att de ska göra det. Liksom. Det är inte så enkelt. Vi är lite mer lyckligtvis djupare varelser än så. På samma sätt som att vi inte blir, ser oss som EU-medborgare bara för att EU säger åt oss att göra det, eller att vi inte bara accepterar rakt av att nu är Sverige ett mångkulturellt land utan protesterar mot det liksom, trots att man matar oss med det dagligen och sådär. Det finns någonting som ändå betyder någonting för människor som man håller fast vid. Sen så ligger det säkert i korten som Dick säger. Ja, men att man kan spela på det. Det finns som en parameter, men det är kanske inte 100% avgörande faktor. Men jag är så nyfiken, alltså det skulle ju vara hyfsat lätt ändå att införa. Men varför äter vi nötter till jul till exempel? Kan det inte ha varit någon nötförsäljare som var lite full i fan för massa år sedan? Men allting handlar väl om att alltså alla traditioner som baseras på någonting som du så att säga köper, och då får du bara, du kan ju bara räkna bort sånt som du kan producera på din egen gård. Alla sådana traditioner är för att någon har tillhandahållit en vara till dig. Nej, men jag tror nu kommer vi tillbaka till mitt julöl eller julmjöd. Jag tror faktiskt att man från allra första början bryggde sitt eget. Alltså nu pratar vi tusen år sedan. Jag sa ju, bortsett från saker du kan producera på gården. Ja, bortsett, okej. Okay. Så är ju alla traditioner, oavsett om det är jul eller... Nej, men nu har jag... Alltså, det är så här. Idag är ju julölen kommersialiserad. Mm. Har du haft något inlägg än där du inte har nämnt julölen? Dick, vill du ta över min roll här kanske? Fortsätt. Och glöggen har slutat. Ja, nej, men men ta Black Friday. Där har ju svensken varit ganska lättlurad. För där ökar ju konsumtionen av prylar. Ja, men där har det kommit studier som visar på att handeln går ju ner mellan de här perioderna, så att det har inte varit någon framgång att göra sådana där specialhelger, för att folk då fokuserar sig på att jag ska köpa till den dagen, och då handlar man inte de andra helgerna. Okej, okay. Nu har Linus viftat här i 5 sekunder. Ja, men Dick har rätt till att börja med. Det var inte min take, men jag vill bara säga det, för att jag köpte en sak på Black Friday för att jag hade tänkt köpa den en månad innan de kom på, vänta nu här, den här behöver jag inte nu. Det är en julklapp inte till min fru, det är till båda oss. Det är hushållsutrustning, så jag ska inte säga att den är till min fru. Men jag vet ju vad det är. Och då väntade jag en månad, eller om det var några veckor, men skitsamma. Du kan inte ta Black Friday som ett exempel på ett försök att införa en tradition i kommersiella syften, därför att det är ett enda kommersiellt syfte. Det är inte så att det är en tradition som innefattar något annat. Det är ju en reahelg. Men det är ju alltså från början startskottet på julhandeln. Jo, men människor köper saker på rea. Det spelar ingen roll vilken dag du bestämmer att det är rea. Om alla affärer bestämmer att det är rea 4 februari så kommer folk köpa saker för att det är billigare. Det är liksom inte, det är ingen tradition. Nej, men jag kom på det. Det har ju med julhandeln att göra, så det är ju inget nytt. Om man säger från början att det är tradition, en lång tradition att ge presenter på jul, så är Black Friday en del av den väldigt, väldigt långa traditionen. Oavsett vad man kallar det, ja. Ja. Nej, men jag trodde ni alla skulle bara spotta ur er exempel här på fikon till exempel. När det gäller nötter så har du fel. Ja, okay. För att hasselnötter är väl nästan den enda inhemska nötsort vi har. Den mognar ganska sent
man kan plocka väldigt mycket av den. Det man har mycket av ställer man såklart fram när det är massa folk som, ja, och så. Och det, att man lekte nötlekar kring jul och sånt, det går flera hundra år tillbaka i tiden. Så jag tror att det har liksom grundlagts i någonting annat. Sen har vi kanske inte pekannötter och andra nötter, men så. Och fikon och sådär, tror jag, det handlar väl liksom om att allmogen har ju alltid velat vara som överklassen liksom. Och till början med kungafamiljen. Och det som kom långväga ifrån och som hade en exotisk smak och som var svår, så här, det ville man ju sätta fram vid särskilda tillfällen. Då gjorde jag den och kungafamiljen och andra. Och de lyckades säkert ganska tidigt importera den här typen av saker, som fikon och så. Och då märkte liksom folk det, att om det vill man vara fin, då ville liksom någonstans då det liksom, de övre skikten i bondeklassen kanske imitera vad man hade sett på härgården. Och då försökte man lägga beslag på det också. Till slut så sipprade det ner och blev lättare att få tag på, så blev det en tradition liksom. Mm. Jag är så glad att du är här, Mattias, och kan förklara de här grejerna. Jag killgissar en hel del, kan jag säga. Så ta mig inte för mycket på orden, men jag känner ändå att jag är lite, jag får försvara den romantiska, traditionalistiska utgångspunkten versus din lite mer cyniska, marknadsmässiga analys av våra högtider. Nej, men det är klart att saker växer in i traditioner, och när man börjar kunna liksom importera dadlar till exempel, eller var det fikon du pratade om, det spelar ingen roll. Då är det klart att då finns det ju, det är ju inte så att en fikonimportör kan säga så här, nu är det här en jultradition och så börjar alla köpa det, utan det tar ju tid. Det finns en tillgång på fikon och sen så äter folk det, och en del kommer på, men det här är ju en söt sak, det kan vi ha, eller om vi tar dadlar, och så växer det ju in. Jag vet inte om allt du köper är ju en marknadskraft bakom som vill att du ska köpa. Ja, julmusten. Jag måste bara flika in eftersom vi nämnde dadlar här. Ja. Om någon som lyssnar på det här inte har sett Håkan Juholts reklamfilm för dadlar, så gå in på YouTube och googla det direkt, för det är helt fantastiskt. Det är den bäst sämsta eller sämst bästa reklamfilm jag någonsin har sett. Jaha, okay. Ja, det måste ingen kommer bli besviken. Ja, till och med jag har missat den. Mm. Ja, hur har det här kunnat gått under vår radar? Men, man dricker för mycket julöl kanske. Ja. Det fick vi det också. Ja, men apropå drycker, alltså påskmust, nu lämnar vi julen här, för det måste väl ändå vara ett kommersiellt påfund. Det pratade vi om. Ja, där såg apotekarna sen en gyllene. Ja, det var ju en chans för dem att sälja lite mer. Sen kom de på vintermust och då blev alla internettroll jättearga. Ja, precis. Mm. Fast så här är det. Att musten är svensk dryck som skapades av nykterhetsrörelsen för ungefär 100 år sedan, för att det skulle finnas ett alkoholfritt alternativ med lite must och kraft i, att byta ut öl, julölen eller julpåskölen mot er. Kanske du skulle testa någon. Så att det är inte så himla konstigt att, för att vi i våra traditioner som vi återkommer till och upprepar tillfällen nu, så har det druckits ganska mycket alkohol. Mm. Vilket man reagerar emot, och att det då finns must som ett substitut för öl vid de här högtiderna, man brukar dricka mycket öl, är inte konstigt. Nej, så det måste inte vara cynisk kapitalism ens i det avseendet. Nej, det är riktigt. De kan vara, ja, precis. Exakt. De kan vara cyniska. Till och med min mor skulle bli glad om att höra det där. Nej, men det finns väl de som är underåriga och inte har rätt att dricka öl. Mm. Så de måste ha någonting att dricka dem med. Men nykterhetsrörelsen för övrigt, den har ju ganska starka band till socialdemokratin, va? Inte från början. Ja, jag tror inte från första början. Olika hanteringar faktiskt. Mm. Jag tänkte det var mycket precis liberaler och även på landet. Ja, okay. Jag tänkte precis utlysa en nationsomfattande bojkott mot must av den anledningen. Men då slipper jag göra det. Ja, det slipper du. Skönt. Eriks ständiga kamp mot socialdemokratin. Jag börjar misstänka att han är betald av något julölsföretag. Alltså det här avsnittet måste ju bara heta julöl. Börjar han uttrycka mustfientlighet också? Ja, just det. Nej, men du får ett jobb att redigera det här, Linus. Du måste införa ett beep varenda gång jag säger julöl. Jag tror inte att det är så. Ja, jag har inte gång jag säger julöl så måste man ta en klunk i julöl. Mm. Jag har inte nämnt några varumärken än. Men kan vi inte bara avhandla julölsfrågan? Varför dricker du julöl? Ja, det var en bra fråga. Nej, men det är väl för att man har en sån trist vardag, så att när man går in där på systemet i början av december så oj. Men brukar det inte vara så här mörkt, lite bajerskt? Ja, det är inte så där, alltså
jag har väl ingenting direkt emot det, men det är väldigt varierande kvalitet tycker jag. Uh-huh. Den sämsta, om du tar den sämsta lagen på Systembolaget och den bästa, det är skillnad, men ingen jätteskillnad. Men tar den sämsta julölen och den bästa julölen, alltså det är som dag och natt verkligen, mm. tycker jag. Mm. Så att det gäller att pricka rätt. Ja, jag har aldrig prickat rätt. Jag har aldrig fått en julöl som jag känner så här, åh, den här skulle jag kunna tänka mig till och med att dricka på midsommar. Men då ska jag testa från min sponsor. Nej, jag skojar. Nej, jag är inte någon julölsfanatiker. Jag skulle kunna nämna ett varumärke. För jag fick faktiskt första gången i mitt liv, och min flickvän, som är en fantastisk människa, en julöl-adventskalender. Ja, jag såg det. På... Jätteroligt. Ja, okay. Kanske vet hur nyttigt det är, framförallt inte med min vikt och sådär. Men kul grej, alltså. Och där, ja visst, ja, kvaliteten varierar ju, märker man ju. Mm. Tar du... Sen är det ju kommit smaken liksom. Sen ska man öppna luckan på morgonen, enligt svensk tradition. Ja, det kanske inte så jättebra. Man kanske öppnar luckan och sen så suktar du efter den där ölen hela dagen. Ja, precis. Man måste ju ställa in den i kylen, eller kanske hela kalendern står i kylen. Men enligt din... Jag måste nästan då flika in för att bara dra ut på programmet ännu mer. En anekdot om det här med att göra fel saker på morgonen. Att när jag hade kommit hem, förra gången kom jag från USA, jag reser ganska mycket nu som internationell sekreterare, så var jag otroligt jättelaggad. Då fick jag av en vänlig moderat kollega tabletter, vad heter de här? Melatonin. Ja, melatonin. Ja. Ja. Och jag trodde att det var någon slags återställning för att så här komma bara slippa jetlaggen liksom. Så jag tog dem till frukost. Det är ju typ sömnmedel. Det är sömnhormon. Jag kan inte vara helt dåsig och jättetrött hela dagen. Jag förstod inte vad som var fel tills jag liksom bara kom till leva. För de som inte vet vad melatonin är, så är det... Jag tror att man ska varken ta melatonin eller julön till frukost. Nej. Det är alltså sömnhormon. Ja. Det är sömnhormon. Ja, förlåt. Det finns andra tabletter om man vill bli lite uppiggad, men sånt säljer vi inte här. Skvallra inte om det för Mattias, med tanke på hur ofta han behöver bli uppiggad. Nej, men jag såg det enligt din julölskalender, så var det julafton redan för ett par dagar sedan. Jag har faktiskt en massa över som jag tänkte bjuda på julafton. Trevligt. Vad har du för adress? Återgå till mitt manus här. Jag har ju vissa frågor som kanske blivit lite... inte aktuella, men jag skulle ändå vilja gräva lite vidare i det här, om det är några inslag i julen som mer eller mindre har försvunnit, men som det ändå är, som man sörjer lite grann. Till exempel den här julstången, det kan man ju sörja för att den inte barrar lika mycket som en julgran till exempel. Nej, men jag funderar på, nu har inte jag kollat det, hur det är med mina systerbarn, men jag, en viktig del tyckte jag av upptrappningen till jul var skolavslutningen på höstterminen. Att när jag gick i skolan då hade man den i kyrkan. Mm. Och även prästen pratade, och man hade alla de här psalmerna och så vidare, och så fick man betygen och så vidare. Jag vet inte om det är så längre. Ja, det förekommer ju, men det är inte alls lika, alltså, då var det väl mer eller mindre lagstadgat, mm. att säga. Jag hade ju också alltid julavslutning i kyrkan, Högalidskyrkan på Södermalm. Otroligt pampigt och, mm. och precis som du säger, det blir ett avstamp då som är liksom julbetonat i sig, och kristet julbetonat dessutom. Ja. Men har man inte det längre? Eller? Alltså, jag kan ju tänka på mina egna barn. De mina har ju barn har aula, men det är för att de har en sån väldigt fin aula i skolan. Det är bara ett svep själv. Men har de julmusik och sånt? Eller? Alltså psalmer och sånt? Det har de väl inte då? Ja, men de har ju lite mer progressiva inslag också, mm. Med andra låtar. Men visst sjungs det lite traditionellt fortfarande, mm. det gör det. Mm. Men förskolan som mina barn har gått på, det är en kristen förskola. Och där är det ju avslutning i kyrkan. Mm. Jag har nog ingenting som jag personligen sörjer, för det har jag sett till att fortleva i någon mening i familjekontext. Då. Sen som extrem traditionalist så finns det ju massa saker jag sörjer som har försvunnit, som går jättelångt tillbaka och som ändå fanns en väldigt lång tid. Så här. Dels att man såg julen som en, inte bara julafton, utan som en lång högtid med massa olika traditioner. Staffansritten på jul, annandag jul, tycker jag var en cool grej. När man hade man red i kapp till heliga källor, eller bara till en bäck någonstans. Och
hade, det var ju det som var ursprunget till Lucia-tågen, men man stannade i gårdarna, gjorde lite uppträden, sjöng, fick en snaps, kanske en julöl, vad vet jag. Knutsfirandet var jättestort. Det finns hur mycket traditioner som helst kring 2000 Knut. Och knutgubbar och utklädningsseder och massa sådana här saker. Att man utlyste julfrid, det gör man ju fortfarande i Finland vissa ställen. Mm. För att förut sedan var det så att man, lagstiftningen ändrades under julen. Det var dubbelt straff på alla typer av stölder, våldsbrott, allt som störde friden. Liksom. Ja. För att markera att det här är en tid när vi ska ha frid, och man ska vara snäll mot varandra och attan till den som bryter mot det där. Men kan det här operation Rimfrost vara någon modern variant? Vad är det? Vet inte det. Operation Rimfrost. Ja, jag vet, men det är polisen, jag vet. Men det är ju mer marknadsföringsgrej egentligen. Jag försökte vara rolig, men det är inte ja, men varför inte? Jag tycker jag gillar själva tanken. Jag skulle kunna tänka mig återinföra julfriden. Jag kan tycka att det är lite julfriden. Jag tycker att det ger en lite konstig relativ syn. Tror kan gå tillbaka ända till Birger Jarls fridslagar, där vi också fick kvinnofrid. Jag kan tycka att det alltså vänder man på det, ska man säga så här, om du väntar en månad så kan du begå det här brottet för bara halva straffet. Ja, visst. Man kan alltid problematisera. Men ja, julbocken tycker jag är cool med. Synd att den försvann. Men det är väl lite så där. Vad var det den symboliserar då? Det är ju en hedning. Det finns teorier om att det går tillbaka till Tors bockar. Någon sorts förgrund? Jo, det var ju julbocken delade ut julklapparna före tomten. Precis. Det kunde fått vara kvar, tycker jag, lite vid sidan av i alla fall. Vi behöver liksom inte vara så kategoriska. Vi har ju ändå julbockar. Det gamla så fort. Ja, det har vi. Halmjulbockarna finns ju någon mening kvar då. Mm. Ja, den i Gävle finns väl bara kvar ibland dock. Ja, precis. Någon dag här och där. Ja, nej, jag har själv inte någon sån här bra svar på vad man skulle kunna snappa upp från förr, men kanske lite färre julklappar då. Mm. Om det är nu en anti-reaktion så att säga. Ja, det är också roligt att kapitalisten säger det. men alltså, jag tycker lite som Mattias att det man saknar får man väl då kanske anamma, för att om man saknar någonting så alltså det är inte förbjudet. Nej, men det var om du hörde mig nu förra gången, min fråga var ju faktiskt alltså att det som är mer eller mindre försvunnit. Alltså så att det var ju syftet var ju att någon skulle fortsätta. Det är lite självkritik, för jag kan ju sakna liksom den här, jag har ju aldrig gått i julottan liksom. Och det kan ju jag bara börja göra. Det är, jag är en vuxen man. I alla fall rent juridiskt. Fast du är gift. Så du kan inte, du måste förhålla dig. Sant. Men hon skulle nog vara positiv till det. Och det kan jag bara börja göra. Det är liksom inget jag kan sitta och gnälla på. Ja, det är en väldigt bra poäng. Och det, som då liksom, återigen traditionalist och kulturnörd. Så där att saknar man något, är det något man vill återuppliva, bara gör det liksom. Och blir vi bara en kritisk massa som gör det, så kommer du ju börja leva igen. Det är inte något, bara för att något är nästan försvunnet eller helt försvunnet, så måste det inte vara dött för alltid liksom. Ja, och just julåten är ju absolut inte försvunnen. Nej, det måste vara otroligt mysigt. Tänk för liksom alla åkte, och på riktigt åkte kanske häst och släde med facklor och sånt till julåten, och hela liksom den gemenskap som man fanns i träffades där och sådär. Men det är väl också lite skälet kanske att en sån tradition försvinner, därför att idag kan vi träffa vem som helst hur som helst, när vi vill. Och vi åker bil. Ja, men jag menar, jag tänker på nätet och så vidare. Och liksom, då var det ju ändå så att man kanske inte träffade sina grannar, och då menar jag grannar som är liksom några kilometer bort, särskilt ofta. Eller man kanske gjorde det någon gång i månaden på olika högtider. Och då blir den här kyrkträffen otroligt mycket mer socialt intressant än den skulle vara idag. Det är för jag har faktiskt det på min bucketlist att typ åka upp till Dalarna eller något och fira jul någon gång och faktiskt åka häst och släde. Folk har så bungyjump du har släde i Dalarna. Det är ändå, det är ändå uppnåeligt. Ska man tro Miljöpartiet så kommer vi inte ha snö någonsin mer om 2 år. Så nej. Det kanske är kört. Ja, men de ansökte ju om vinter-OS. Ja, jag vet. Det är lite motsägelsefullt här. Nej, men den här Staffans, vad kallar du för? Staffansritten. Den skulle man kunna gå upp ett gäng och bara liksom köra på tills det fastnade i folks... Jag har faktiskt börjat leva upp igen. Vissa ridklubbar har börjat med det.
Ah, okay. Så det är inte helt borta. Så man det är inte lika lätt som att börja gå till julottan. Alltså, du behöver till att börja med ha en häst. Mm. Alternativt så gör du om traditionen och tar typ en motorcykel. Ja, jag tänker Segway kanske. Ja, Segway. Östermalm Staffans ritt. Ja, eller Solsidan Staffans ritt. Mm. Du kan ju med koppla ur mig lite och gå och hämta en snusdosa. Där gjorde vi en liten så kallad konstpaus för att Mattias skulle förse sig med julsnus. Snuspaus. Snuspaus, men det kanske är någonting man skulle kunna börja sälja, julsnus. Mm. Med lite glöggsmak. Jag tror att det finns. Eller det finns, tror jag. Mm. Aj, attans. Något gotländskt. Kunde inte profitera på det heller. Kapitalismen har en dålig dag. Men jag tror att det kan vara så att det saknas ett snus med julölsmak. Ja. Ja, men då kommer jag att börja snusa ju. Mm. Det är inget bra. Kan inte motstå denna underbara smak. Men i alla fall, gammal tradition. Ja, precis. Sen 2019. Nej. Jag kan dra hela snuset så står jag också. Jag har snuset. Jag tänkte julölssnuset. Ja, precis. Ja, du är så välkommen tillbaka så. Men i alla fall, jag var ju redan inne på vad man skulle vilja se mindre av eller helt och hållet ta bort. Och förstå mig rätt, det är inte så att jag vill avskaffa julklappar, och det är klart att barnen ska få julklappar, men man kanske säger att man skalar ner en 20-25% och kanske fokuserar på något mer beständigt och så, vad vet jag. Har ni någonting som ni skulle vilja att man strök? Nej, men det jag håller med är att låta friden tar lite mera tid, att koppla av lite mer. För jag upplever att väldigt många, även i min omgivning, är väldigt stressade inför julen och allt man ska göra. Och jag tror att man skulle kunna må bättre av att koppla bort en del saker. Det är där julölen kommer in i bilden. Ja, just det. Ta det en sån istället. Ja. Ja, men jag tror att det skulle nog många må bra av. Mm. Så att du vill koppla bort stressen helt enkelt? Ja, ta det lite cool, ja. Nej, men det är väl lite kopplat till det Dick säger, alltså kommersialismen och den liksom, känslan att ungarna ska mötas av ett berg med julklappar under granen. Vi försöker komma bort lite från det, men man landar ju ändå alltid i att titta, den här pennskrinet, det vill den dottern ha, och den här, och sen så blir det som man tycker liksom att den här lite äldre dottern då, hon kanske inte vill ha, hon vill nog mest ha en slant, men då blir det ju ändå en liksom ordentlig slant då, och så vidare och så vidare. Så det är svårt att liksom avveckla den här köphysterin, men jag tror vi har lyckats lite i alla fall i år. Men och kopplat till det här med stressen skulle jag också vilja säga att jag har, och det kanske har att tacka då den svenska traditionen att julen är så lång. För jag ser nämligen själva julafton som snarare starten på min jul. Och då gör det inte så mycket om den är lite hetsig. Det gör inte så mycket om vi ska åka dit och dit och hämta klappar och lämna klappar och fira jul på annan ort, vilket vi ska göra i år, och sen åka hem på kvällen och sådär. Därför att sen börjar julfriden för mig, för då är julen över och så gör vi någonting som är mer, eller då är julafton över och så gör vi någonting som är mer avkopplande och kanske åker lite skidor och kanske framförallt äter överbliven julmat till leda. Så det, jag tror man kan få, eller jag i alla fall kan få avkopplingen ändå trots själva stressen. Men jag måste säga att hittills har varit väldigt tråkiga svar. Ja. Kan inte någon bara säga så här, men avskaffa granen. Men det är en avart som aldrig någonsin borde. Du får söka lite mer revolutionära sällskap. Ja, men jag kan säga. Den lägst hängande frukten tycker jag är den där förbaskade julmusiken. Alltså, som man börjar, vissa kanaler, kommersiella kanaler, börjar spela själlös, ytlig, modern, amerikaniserad julmusik i över en månad innan, varje dag, hela tiden. Mm. Och att inte liksom butiksbeträden och andra bara, att inte bli mer psykos, det är ett av julens underverk. Ja. För det är för mycket liksom, man slutar lite grann. Ska man vara lite allvarlig också, så vi har ju varit lite alkoholromantiska här och så. Och jag har aldrig upplevt det i min familj, men jag vet att det förekommer. Mm. Att man, vissa vuxna har sett alkoholen i centrum för julfirandet och att det går ut över barn. Att man känner att nu är det jul och måste man dricka, och man dricker för mycket och man kan inte hantera det, och det skapar
ja, det sliter så här familjer och det skadar barn och sådär, så de som håller på med det bara skärper, sluta. Ja, eller fyra jul någonstans dit ni måste ta bilen som jag gör. Så blir det ingen, det kanske blir en julöl. Det är ett bra sätt, Linus. Ja, jättebra att Mattias såg upp det, för det är ju en sån grej som jag faktiskt både har problem med och har avstått själv. Alltså, när jag är ju alkoholromantiker av rang, jag vet alla som känner mig, det är, jag spottar inte i glaset och jag tänker inte ha någon moralkaka kring alkohol. Men jag har långtgående moralkaka kring alkohol i någon större mängd i sällskap av barn. Alltså jag har ända sedan jag fick barn avstått alkohol, åtminstone medan de har varit vakna på jul. Jag har kanske tagit någon öl till maten möjligtvis, men alkoholrus då. Helt tills de åtminstone har somnat. Så kanske jag tagit en whisky efter det, vad vet jag. Men jag är inte liksom, ska inte framställa mig själv som något helgon här. Men det tycker det jag är svårt. Ja, precis. Men det tycker jag. Jag tycker att det är en självklarhet. Och jag tycker att, precis som Mattias säger, att de som inte tycker det och de som faktiskt blir packade inför barn på julen, de ja, men bara ta och skärper, för att citera en. Men i denna fråga som så många andra tycker jag att man måste kunna hålla två tankar i huvudet, för att lika förbannad, eller inte lika, men jag blir förbannad på människor som inte kan ta sitt ansvar och leva upp till sina plikter som föräldrar ens under jul liksom. Och som sitter och super ner sig, bakar med sin partner och beter sig illa och sådär och förstör julen för barnen. Det är liksom oförlåtligt. Det är inte oförlåtligt, alla kan förlåta särskilt jul, men det är någonting som man bör verkligen tänka till kring. Men sen så det här då, att motsatsen blir då att ingen ska få dricka något på jul, för då är man en dålig människa. Det är också, stör jag mig också på helt talat, därför att som en vuxen person så borde man veta lite grann hur man hanterar sånt där. I mitt fall så firade vi med hela tjocka släkten så länge mormor och morfar levde, och alla mina morbröder liksom tycker om att ta några snapsar och ett par julöl och sådär, och det var aldrig något problem. Nej. Alltså de kanske blev lite salongsberusade, men den enda effekten av det var att de blev lite gladare, sjöng lite julvisor, lekte mer med oss barn. Det var bara trevligt. Jag har inga negativa, och det tror jag inte någon av mina kusiner eller min syster har heller, för att alla kunde hantera det. Men vet man med sig att man inte kan det, då klart man ska avstå helt för att ens hamna där. Så men liksom balans, lagom är bäst. Men jag håller med 100%. Men också lite därför jag valde ordet packad. Därför att jag tycker det symboliserar ändå ett tillstånd där man inte riktigt hanterar verkligheten eller situationen. Och det tillståndet kan inträda efter två öl för en person eller efter tre flaskor whisky för en annan. Och då måste man ju göra sin egen bedömning. Jag skulle kunna dricka mycket mer på julafton utan att mina barn får illa, men jag har bara tagit ett principbeslut att jag dricker mig inte liksom berusad inför barnen, därför jag tycker att det är onödigt. Sen tror jag också att det finns en liten korrelation mellan hur nära ett barn är en vuxen rent relations- och släktmässigt, och hur mycket det stör med personlighetsförändring. Alltså jag tror att en pappa som normalt är på ett visst sätt och blir lite väl rund under fötterna på julafton kanske kan vara mer problematiskt än en morbror. För att det kan vara en rolig farbror som sjunger så roliga sånger utan att det är problematiskt alls. Men det, ja, det var mer ett hårkliveri. Men nu har i bakhuvudet här så har jag ett minne av att... Var det julöd eller? Ja, precis. Minne av att jag inte minns någonting. Nej, men att under julen så sker de flesta skilsmässorna rent statistiskt om man liksom slutar på dagar eller hur man nu gör. Men då tänker jag, det finns ju massa andra högtider där man dricker alkohol, inte minst midsommar, påsk, kring kräften om nu det är en högtid, men alltså varför är det just, man talar ju också om att det är just under julen man ska ta det lugnt och tänka. Nej, på att inte... Jag tycker den diskussionen kommer upp även till midsommar, att man inte, jag har samma policy där för övrigt. Ja, men det var det jag skulle komma till, att det är jag lite... tror att skilsmässorna primärt kopplat till alkohol faktiskt. Jag tror att det handlar om att det är väl den tiden på året, möjligtvis med undantag av semestern då, så där man umgås under en längre tid intensivt. Och då märker man då, alltså, ja, i vardags kanske man kan undvika varandra någonstans, så inser man väl då att nej, jag kan inte leva med den här människan längre. Ja, men exakt. Plus att det finns så mycket ideal också kring jul. Alltså att diskrepansen mellan verklighet och ideal kanske blir
blir smärtsam om man lever i en väldigt dålig relation just över jul. För då vill man att det ska vara idylliskt, mysigt, familjegemenskap, sammanhållning, närhet. Och sen så kanske man upplever det raka motsatsen, och det kanske blir någon slags väckarklocka för en hel del människor. Det är min killgissning. Min killgissning är ungefär samma. Alltså det handlar snarare om att man tvingas vara med sin partner. Och det är klart att jobbar man varje dag och bara har helgerna ihop och det är kanske lite festligt och sådär, då är det inte lika liksom svårt. Då kan man liksom missa eller släta över meningsskiljaktigheter på ett annat sätt. Men det är ju också så, om inte jag minns fel, att under sommarsemestern så är det också väldigt mycket skilsmässor, eller efter sommaren. Och det beror ju på då att man, och jag kan säga så här också, att det finns ju en stress i julen som kanske gör att man, alltså någon förväntas göra mat, någon förväntas ställa ordning, för gästerna kommer snart och så vidare, och det sliter ju naturligtvis, det blir ju bråk. Och samma sak på sommaren, både kring midsommar men även det här med att man ska bo liksom fem pers i någon 3 kvadrats husvagn på Öland, tär ju också på relationen. Så att jag tror inte heller att det är primärt en alkohol relaterad. Min dynlista här blev, vi kan döpa det här avsnittet till julöl och skilsmässa. Vår julspecial. Ja, men det var en ny affärsidé dök upp för mig. En familjerådgivningsbyrå på nätet. Ja. Alltså enda rådet så här: fira inte jul, ta inte ut semester, annars bara lev på som vanligt. Avslutningsvis då, hur kommer ni själva att fira? Vi har varit inne lite grann på det. Du kör inte någon släde i Dalarna i år? Nej, det gör jag inte, men det blir nog bon då. Jag ska fira lite tidigare, för jag är en sån här, lever ju i en stjärnfamilj som heter. Så att barnen ska vara hos sin mamma på julafton. Så då tar vi ut det lite i förtid. Och då ska jag för första gången sammanföra min släkt med min flickväns släkt. Så det blir intressant. Men det, jag tror att det kommer bli jättemycket. Jag ska vara med på min gård. Och det blir traditionellt och trevligt. Och sådär. Och sen så ska jag följa med min flickvän upp till Uppsala efter det. Och fira med hennes familj. Linus? Ja, jag ska åka till Norrköping. Till svärmor. Trevligt. Och fira med hustrun och svärmor och systrar till hustrun. Och lite annat folk och mina barn. Åtminstone 2 av mina barn. Och jag har ju samma som Mattias då, fast tvärtom. Jag är också stjärnfamilj. Ibland ingår för övrigt Mattias i den stjärnfamiljen. Men... jag har faktiskt ett Facebook-album som heter Stjärnfamiljen Bylund Karlsson. Ja. Från när vi var på semester på Öland. Jo, men så är det. Men tänkte jag avrunda avsnittet. Men det... Nej, men jag skulle komma till att jag har motsatt mot Mattias den här julen. Att jag har barnen på julafton. Och de kommer fira med sin mor dagen innan. Och sen så hämtar vi dem på julaftonsmorgon och så har vi vårt firande. Sen ska vi åka norrut lite senare under julledigheten. Åka lite skidor och njuta av snö och kyla. Mm. Precis, jag åker till Göteborg. Där har jag ju en stor del av min familj. Kärna, det är väl syrran, hon har 4 barn då. Nu börjar de bli... För det är det jag tycker också, det vi inte pratat om, julen tycker jag mycket är barnens högtid också. Liksom det är väldigt trevligt att ha barn som uppskattar sina julklappar, inte minst. Det skapar en glädje som är väldigt trevlig. Nu börjar de bli lite stora, men hos henne är vi, och där är ju morsan och brorsan och sådär. Så vi har lite traditioner som vi upprepar där. Ja, det måste jag bara instämma i och det bestämdaste. Att det blir ju, det började så här, magin kring jul började liksom lite dyrt för mig. Så här, men sen när jag fick barn igen så jag tycker fortfarande att det är helt ännu mer fantastiskt. För att man ser det ur barnens perspektiv. Och så. Precis. Det är helt obeskrivligt fint. Ja, jag har tyvärr inte fått tillbaka den här liksom euforiska känslan av att öppna julklappar och när man var barn och gå och titta på julklapparna. Nej, men kanske du får en glimt av det när barnen gör det. Ja, men jag är så här psykopat. Jag har väldigt svårt att sätta mig in i hur andra upplever känslor. Säger han helt kallt. Och... Ja. Du sitter där med din julöl. Ja, nej, men i alla fall. Nej, men jag ska fira hos hustruns familj strax söder om Stockholm.
eller förlåt, söder om Södermalm, det är fortfarande Stockholm. Och ja, men det är alltid trevligt. Vi har ingen jättesläkt, varken hon eller jag, så att det är rätt litet och familjärt. Det kan ju vara familjärt om det är stort också. Jag vill inte trampa någon på tårna. Allt okej. Okay. Ja, bra, bra. Nej, men och sen hoppar vi in i bilen och åker hem till oss och firar med mina föräldrar. Det blir inget Maldiverna? Nej, nej, jag så pass mycket gillar jag julen att jag gillar faktiskt att vara hemma under julen och fira. Sen nyår har man inte lika starka känslomässiga band till. Ja, det hade man mest runt tonåren. Ja, nej, men det är ju ja, precis. Det är bara att ta med sig lite raketer och flyga någonstans. Jag blev för sig stoppad i tullen en gång när jag tog med mig. Ja, i sann överkonsumtionsanda vill vi på samtidigt ge dig en julklapp, Mattias. Fantastiskt. Ja, men jag vill påpeka då att den är inhandlad för privata pengar. För vi vill inte utsätta oss för risken att bli anklagade för att muta våra intervjuoffer. Och ett obligatoriskt rim har vi också författat. Det låter så här. Nu är det slut med politiska fejder. Här är en julklapp från irländska nejder. Vill du öppna den redan nu, eller? Ja, jag tar mig för givet. Så gör jag. Åh, fantastisk. Det är ju min favorit whisky. Ja. Och den ska jag då dricka lagom, i min lagom mängd. Och njuta av och tänka på mina fantastiska poddvänner. Kände du att det var av tradition som du ville ge mig den här, eller har någon typ av multinationellt bolag förmått dig? Det var Linus som tipsade mig. Jag tipsade om vad det var för något som gällde. Nej, men jag tycker ändå Det var... Tusen tack. Uppskattar det, verkligen. Ja, men det var lite dåligt samvete för att inte jag köpte inte ger då. Klassisk vi har ändå en massa glögg här, vi är nöjda. Det blir att du är här. Det är likadant när man får julkort. Jag fick ju av dig till exempel. Ja. Det är din hustru. Och så bara, för det ska vi skicka till. Även om jag inte skickat julkort på så här. Nej, men jag fick av några så får jag alltid styng av dåligt samvete om jag får ett julkort till någon som jag inte skickat julkort tillbaka till. Ja, jag vet precis vad du menar. Jag fick av viktiga personer. Men bara så att du vet så tycker jag väldigt mycket om er även om du inte fick ett julkort från mig. Jag tycker väldigt mycket om dig också, Erik, fast du inte fick någon julklapp av mig. Ja, att din närvaro här var julklapp så det räcker att bli över. Du glömde om Dick också. Ja, Dick tycker jag är helt fantastisk. Jag tycker väldigt mycket om honom också. Men vi har inte, jag står inte i någon slags skuld. Nej, jag förstår det. Jag skickar ett julkort, vet jag. Jag ska bara för att komma på topp någon gång ska jag skicka ett julklot till Dick. Ja, just det. Lite dåligt samvete. Just det. Nu har jag både sagt att jag tycker om det och också fått ett julkort av mig. Ja, lika bra avrunda så att det inte här eskalerar. Tack till alla er som lyssnat. Och ett ännu större tack till er som delar och sprider detta och andra avsnitt av podden. Som ni kanske har märkt så finns det ingen möjlighet att stödja podden med pengar, och därför får ni gärna hjälpa oss på andra sätt. Till exempel genom att sprida ordet helt enkelt. Tack Dick. Tack Linus. Tack mig själv. Men framförallt stort tack Mattias. Tack själv. Tack så mycket. Och god jul. Och god jul.